Hej, hej, hej! Jag var till ett ny video på min kanal. Idag ska jag spela Minecraft med Leo. Ja, det är alla som är inne idag. Men ni märker någonting direkt nu, och det är att jag har pixlade skuggor. Och det är mycket mer fina färger. Jag använder en ny shader. Jag använder den här BSL som jag använde innan. Det här är någon reimaginated shader, något heter den. Men jag tycker den ser jättecool ut, så den kommer jag börja använda i mina videor. Ja, och nu kommer jag till the main point här, vilket är att mellan avsnitt 12 och där avsnitt 13 så blev den här servern hackad. Den blev griefad. Ja, allting var borta typ. Alla kistor blev helt bara förstörda och borta. Så här är en screenshot hur det såg ut. Ja, det ser nog inte bra ut. Det var den enda screenshot ni hade, så ja. Men nu har vi det fungerar rollbacka, men allting är tillbaka som det var innan. Men några saker tillbaka, vi har fixat till lite saker. Titta, den här kistan är tillbaka. Och jag gjorde en lite off camera. Det var att jag bara köpte mendingböcker av den här villagern som är här nere. Det huset, eller inte huset, den här källaren som Leo har byggt. Det är en jättelång bara korridor med massa saker här. Den här är massa trading villagers. Och här är Mike Erman, tror jag. Nej, vart är han? Nej, han går borta nu. Ja, min mendinggubbe är borta nu. Leo. Mm. Min mendinggubbe är borta. Hade han ens mending? Nej, kolla, så hade han respiration. Ja, men... Ja, just den bytte. För jag typ inte har tradat med den. Ja, den som byter med en trader. Men nu kommer jag på någonting jag ska göra i det avsnittet. Och det är just det, jag har inte visat er allting. Vi har det här hålet. Vi ska inte visa det här hålet någon gång, Leo. Jag tror inte du visar hålet någon gång. Här är... Aj, ja, just det, jag är Featherfall 4, så jag behöver inte ens oroa mig. Jag tappar 3,5 hjärtan och toppar ner från det där. Eller 2,5 hjärta. Här har han experimenterat, det ser ut som ett litet labb här. Han experimenterar med de här wardenblocken, vad heter de? Skulk. Ja, skulk. De typ växer eller någonting, så de är ganska coola. Och det är allt som är här, tror jag. Men nu måste jag hela vägen upp. Leo, han har, alltså seriöst, massproducerat potions. Hade! Ja, hade. Förrän den här personen valde att förstöra, så nu finns det kistorna tillbaka. Det finns inget, men han hade typ två dubbelkistor fulla med potions av strength. Och sen har Svante Super, han har byggt en polisstation här. Där man har en cell, fast han har förstört järndörren nu, så man kan bara gå in och ut härifrån. I alla fall i detta avsnitt så tänkte jag alltså fixa till servern. Det som ni ser här, den här väggen jag har bara här som bredvid trappan upp till huset, den är bara i vägen. Den kan vi ta bort jättelätt. Det blir mycket finare där. Sen mina homies, så ska jag egentligen fixa till med storage nere. För jag byggde den här saken av en anledning. Det var för jag skulle ha till storage och sånt där. Men ni ser, den här gubben tog lite saker från mig. Det här skulle vara en kista full med block i. Och sen har vi... Ja, de här är kvar. Jag tror de var borta. Fem. Ja, vilken bok? Armor. Vilken bok? Offhand... Du får välja en bok. För jag har en till Elias och en till dig. En jag tar offhand. Tar du offhand? Ja. Okej. Okay. Här. Och här har du... Tem. Där är din bok. Tem, där är din bok. Men... Wow, Fortnite. Fortnite-bok. Fick han Fortnite-bok? Tem fick Soulspeed 3. Ja, Soulspeed 1. Jaha. Lite rager blir jag nu. Okej, Tem, sluta. Tem. Calm down. Jaha. Ja, kom då. Ja. Tim skulle ändå vinna med mig. Han är typ... Ja, ni båda är snart full netherite armor. Han har det. Jag har inte ens spixor. Jo, Tem, här har du den där netherite ingot. Tem. Då kör vi. Okej, jag är level 24! Okej. Jag är ett halvt HP, level 24.
Här har du det. Varför säger du så? Ja, tack. Jo, Tem. Tem. Här. Right here. Okej. Jaha. Slaktad. Ja, och tappade mina 24 levlar, bara sådär. Ja, jag har ju tagit upp ditt jävla XP, ska vi sitta där nere? Quartz pillar, kolla nu, design. Elias. Elias. Ja, Tim. Du är. Jag vet. Elias, har du emeralder? Jag har emeralder. Då tränar vi. Hur mycket vill du ha? Ja, jag vet inte hur mycket vill du ha. Jag har två stackar och 16 pumpapaj. Hur mycket vill du ha? Vad säljer du ens? Du bara säger om du vill trada med mig. Du, Elias! Elias, stanna där, kolla här. Nej, men din... Jag sa stanna och så går du mot mig. Nej. Okej. Ja, men stå där uppe då. Kolla här. Här är min deal. Ja, men jag har ju 1,5 stack med steak redan. Jaha, men... Men får man bra duration? Äpplena, de köper jag. Jaha, hur mycket? 11, det är allt jag har. Ja. Här. Jag fjärtar ut lite business. Tack. Ja, då tar jag en diamond. Men nej! Varför har du en hel kista med mending? Ja, men jag hade en mending som sålde för en... Jag tycker de... Ja... Han hade bara lite business. Ja, Mio bara kommer med så här helt oenchantad diamantarmor. Såhär, no versus pro mining. Jag gjorde en liten drop-off. Ja. Mio fan. Oj, ja, jag ser det. Det bara ligger en massa saker från du. Såhär. Jag bara varit lite arg. Varför så mycket swiftness? Vadå? Ja, Leo bara gav dem till mig. Just det, jag skulle betala han. Pratade inte, han hörde inte det där. Jag hörde det där. Du hörde, hörde det inte där. Hörde han det där? Han hörde det. If I hear money, I hear money. I forgot about the speed potions, but thank you for reminding me. And what my payment? Hur mycket? Jag vill säga en diamond. Jaha, ja, men då så. Hur många speed potions gav det han? Typ. Två? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 swiftness för en diamant. Det är bra pris, Leo. I don't do swiftness potions. Leo, vart är du? 18! Leo, nu kom du hit. Yes, I was... Vad tycker du, Leo, om nya... Åh, just det, jag glömde också. Featherfallen 4 har du. Nej, det har och inte, du har tagit dem av Van Dying. Jag har faktiskt flera tagit dem av Han har flera, Elias. Ja, jag glömde. Så, vad var det nu igen? Här. En diamant. Det blev lite kompressad. Okej, här. Leo håller seriöst bara på ljud till de fattiga. Han, yes, han drar inte på. Han ger mig allt du äger. Nej. Men, jaha, då är han inte Robin Hood, vad cringe. Vad fan, varför är han såhär... Bara en grotta. Varför en X-gubbe i Ghost of Sweden-huset? Inbrott hände. Inbrott. En X-gubbe? Vänta. Får se på han. Det är en Vindicator. Ja, men... En Vindicator i hans hus. What is happening? Asså, det är ju bara det. Varför har du inga byxor? Usch. Snusk. Snusk. Ja, nu börjar en raid. Jaha! Ska vara sådär. Oh, han tog skada. Elias, vad är detta med att betyda? Det är raid nu. Ja, inga enchantments på mitt svärd. Jag har köpt på mitt svärd. Bomma. Hur får man XP? Det här är en raid tier 1, så det är bara en bossbana. Ja. Bomma dö. Där är de då. I am questioning reality right now. Där är de. The gods. Var? Kaifam! Vid Tiananmen Square. Hallå där, Blackbird. Dö! Äckel! Försvinn på mitt hus. Är det här en till mob? Jag ska griefa Nils hus. Men! Okej. Nej.
Jo! Jag blev så aggressiv Nils, jag griffade. Jag blev griffad, eller jag spannade bara. Oh, kolla hur många det är här, det är bara the road of hell. I see a gong for him, but it's mine. No! Jag har den! Det var så close. Jag har tagit dem från dying. Eller jag säger sönder dina fönster. Men nej! Stopp! Jag slår sönder dina fönster. Det får du... Timme, sköt mig. Men... Timme, sköt mig, då slår jag sönder Elias fönster, det är logiskt. Ja, men... Jag håller på där. Fick jag precis... Jag fick regeneration av en... Av en witch. Yeah! Jag är hjälten av bin. Jamen. Ja, det är för att du och jag redan har det och Mio var inte ens med. Damn. Jajamensan, vad ska man säga när man har en totem av odödlighet? Aj. Åh nej! Nej, vad är jag? Vad har jag? Nej. Vad är det som händer? Oh god. Vad har du gjort här? I'm doing a bit of trolling and going to fix it, don't worry. Vad hände? Han har typ planterat en hel... Han håller på att sprida någon dark dimension här. Jo, darling är cool. Annars kan en skogsjuker spana, då kommer... Då kan warden spana. För då är det natural spawning. Men varför förstör du allt? Mjöl bara harvesta lite här. Men förstör inte det här blocket då? Jag låter det vara lite. Asså, vi jobbar på harvest. Ja, men man fick ju lite XP nästan. På typ ingenting. Jo, jag förstör inte det här, de här blocken för då kommer jag kunna fly. Ja, okej, ja då. Jag ska slakta lite kor nu, när jag sa inte jag skulle göra det. Så i detta avsnitt har jag berättat och jag har byggt om det här stället så det ser lite trevligare ut. Och sen har det inte hänt något mer. Det är allt som har hänt. Vi har... Jo, i nästa avsnitt ska jag gå in i VR som sagt och... Vad... Ja, det är allt som har hänt. Och ni får... Ja, du sagt det. Ja, det är säkert riktigt stor... Ja, men nu händer det på riktigt. Oj. Och ni får inte glömma bort att likea och prenumerera. Och så syns vi i nästa avsnitt och hej då.